Försök att åka bredvid varandra. Bara åk bara. Jag heter Linus Sundström. Kommer från Avesta. Vart speedwayproffs sedan jag var 18 år gammal. Kört runt i massa olika länder i Europa. Sverige, Polen, Danmark, England. Helt underbart. Kom igen! Under 2019 så körde jag bara i Sverige och Polen. Då körde jag både elitserien och allsvenskan. Och sen för Rybnik i den polska ligan. Det är så små marginaler hela tiden så att det är sjukt små detaljer som avgör om du ska komma först eller komma sist. Det handlar liksom om tiondelar och hundradelar hit och dit. Och ja, vi gick ju bra i polska ligan förra året. Jag körde för Rybnik där och det var kniven mot strupen hela vägen för att vi skulle upp i extra liga. Det fanns liksom inga alternativ utan det var bara vinna som gällde. Sen började jag få lite inbjudningar till att åka på tävlingar runt om i Europa, individuella tävlingar. En individuell tävling i Tjeckien som jag kom tvåa i. Drog vi vidare till Slovenien. Den individuella tävlingen vann jag. I Ungern stod jag på pallen en gång till, kom tvåa. Och sen direkt efter Ungern så började vi att röra oss uppåt mot Gdansk. För dagen efter så var det tävling i Gdansk. Så vi körde bil tillsammans, jag och mekanikern hela natten där. Och sen anlände vi till Gdansk ett par timmar innan tävlingen började. Och sen gick jag ut i första heatet och då var smällen framme. Ja, jag har inga minnesluckor ifrån själva händelsen och från smällen och när jag låg där kommer jag också ihåg. Kände på en gång att benet inte var som det skulle. Det kände jag på en gång. Och sen efter några minuter så började jag känna att det var en skall med armen också. Att inte den kändes bra. Men från de stängde ambulansdörrarna så var det helt svart i 3 dygn framöver nästan. Ja, jag var i Österrike och hade en gruppvandring där nere och fick reda på att han hade kraschat. Direkt redan då så insåg jag att kraschen är historia och nu gäller det bara att vända och blicka framåt. Men sen började du med lite träning efter 2 veckor hemma. Träning hemma var det ju på en gång. Jag ringde till min tränare som jag har lite hjälp av. Så han kom ju hit, jag tror han kom hit dagen efter jag kom hem. Ja, det första var ju bara att försöka lyfta, om jag låg på rygg bara med en kudde i knävecket så var det bara att försöka lyfta hälen ifrån underlaget. Sitta vid köksbordet, lägga handen på en handduk och sen bara försöka röra den handduken. Fram och tillbaka så här och så fram och tillbaka åt sidorna. Men det är liksom, det gick inte heller. Det ser ju mörkt ut. För det var det jag kände. Att med de skadorna han hade skickat röntgenplåtar så inser man ju när man har jobbat så länge med rehabilitering att en axel och en krossad höft och en krossad axel, det är ju liksom inte lätt att få igång. Ta ner det andra benet först. Där är inne i kurvan. Jajamän. Bra
Man såg små, små framsteg hela tiden och det triggar gången också. Att fan, det här, det går ju framåt. Men, snyggt! Man vill ju vara bättre och bli bättre hela tiden, så att det är ett ständigt jagande. Man känner sig aldrig nöjd, utan det ska bara bli bättre och bättre allting. Väldigt imponerad över att han, men det är ju Linus Sundström i ett nötskal, han ger aldrig upp. Och när han sa att han skulle komma tillbaks och satsa ett år till och skrev på massa kontrakt, då rös jag och tyckte att det var häftigt. Det är underbart att köra speedway, farten, adrenalinet, allting. Men det är helt annorlunda att köra själv, motorköra mot fyra andra förare. Det är där kicken kommer in och tävlingsmomentet, adrenalinet blir extra stort och påslaget, det går inte att jämföra med någonting annat. Jag vet ju att jag har det i mig och jag kan ju köra speedway, det har jag bevisat innan. Så att ett klubbyte nu i Västervik, komma till en helt ny förening, väldigt professionell, som jag inte har representerat tidigare. Och de har väldigt höga mål och ambitioner om att komma högt placerat i serien. Så att det kommer hjälpa till att lyfta mig under 2020 också.